Jag tänker göra en, vad heter den här? Blindfolded makeup challenge. Vi ska sminka varandra med ögonbindel eller någon grej för ögonen. Och hon ska börja på mig så här. Och jag ska göra så att se. Nej, så jag ser. Okej. Och vad har man den? Under ögonen, så du får känna lite på min ögon här. Borste. Så tar du under ögonen, så känner du på mitt ansikte. I'm so tired. Jaha. Så. Jag ska kolla om det kommer någonting. Ja. Så nu ska du göra på andra ögat. Okej, bort till borsten nu. Där. Jag gör den uppåt. Så känner du här på mitt andra, här mitt andra. Där. Okej, nu ska du blanda ut här. Vänta. Du får bara en borste du kan blanda ut med. Här, kan du blanda ut med den här borsten under ögonen. Det var blanda. Men blanda. Inte skratta! Skratt. Jaha, andra nu. Ja. Okej, ner på kläden också. Förlåt. Nej, men det gör inget. Jag menar nu. Okej, nu kör vi det. Här. Det här måste jag ta på borsten. Så. Här. Det här ska vara på kinderna, Emilia. Sluta nu. Vart är du? Men här är jag. Känn på mitt ansikte. Det här ska vara på kinderna. Vänta, jag ska fixa. Okej, inte slå på det. Men ja. Jag måste bara rätta till den mot den ena. Här. Nu är det produkt på borsten, så det är bara att ta på mina kinder. Rör inte. Vänta, jag måste ta lite mer. Här. Vänta, jag måste ta bort lite. Andra. Där. Okej. Är du nöjd? Ja. Men du vet att om man kollar i den här är det när man ser svart. Jag vet. Okej, vi kör vidare. Svart. Nu får du peka vilken färg du ska ha på ögonskuggspalett. Och du vet inte. Nu får du en massa färg. Ska du ha den? Ja. Okej, då håller jag på den. Ja, det får du inte veta. Du får ta den här. Här, nu har du den färgen på borsten. Här, det är borsten är högt upp. Där. Var ska det vara? Ögonlock. Och då måste jag köpa. Du får välja om du vill ha två färger eller en färg. Eller något. En färg. Jag ska nog fixa lite mer på det. Här. Det känns så roligt. Jag vet, man tror så här att det blir bra och sen blir det typ jättedåligt. Man bara, aha. Okej. Okay. Bara läppstift. Vill du bara en? Vadå? Ögonskugga? Ja. Okej. Okay. Ja. Den håller på att ramla ner. Ja. Sådär. Naturlig look. Nej, nu är det mascara. Var det? Här! Mascaran är där, så om du röper den blir svart. Black. Ja, där. Okej. Nu tar jag på mina ögon fram, så nu vill jag inte peta ögat och förtjäna på dem. Sen får jag göra lite löst. Okej, det här kommer bli jättetråkigt. Vad är det? Vad är det där? Nej. Här! Är det här ditt andra öga? Mm. Okej. Ser det rolig ut? Men jag kan inte säga någonting. Okej. Okay. Nu kör vi eyeliner som vi kör. Vad ska man ha den här då? Ja, men typ som vid ögat så ska man ha upp en vinge. Var försiktig. Sådär. Okay. Nästa. Var det? Jag har varit ditt dag. Känner jag bara. Här. Alltså, ja. Ja. Vad ska man säga?
Väldigt naturligt. Jag gör det där. Med det. Det går inte. Kolla inte. Nej, nu är det läppstift. Bara läppstift. Du får vara försiktig med det här för att det är sönder. Det är uppe, okej. Läppstift blir nog alltid bäst. Vänta, du får inte se än. Jag måste bara visa kameran. Okej, får jag se nu? Ja, vackert. Jag känner, men mascara var ganska bra. Men om vi går till eyeliner så var det nog mindre bra. Vad tycker ni? Ja, och läppstift var ju lite crazy. Vad crazy. Vi ska igång och jag ska sminka henne nu. Oh my gosh. Jag kommer dö. Okej, det gör jag. Förlåt mamma att den här blir lite gig. Åh, hjälp! Okej, jag blundar i den här. Oh, jag får in näsan. Vänta, okay, nu måste filmen vara på dig. Okej. Vänta, nu ska jag visa färg. Jag kommer dö! En, två, tre, välj. Den. Okej. Okay. Vet du vilken det var nu? Får jag borsta? Vänta, jag ska ju... Jaha. Okej, okay, här är borsten och över i borsten. Där, typ. Nu ska jag ta. Här uppe i mitt ask. Okej, nu känner du på mitt öga. Nu har du... Okej, ta mer på den färgen. Okej. Ska jag ta andra? Okej. Okay. Vänta, vad är det? Jag böjde mig ner. Vill det öga? Ja. Här. Det gör jätteont. Lägg bort den här i korgen. Okej, okay, nu ska jag ta... Vänta, jag ska bara... Jag kollar inte. Den här borsten har blandat ut. Jag vet. Här får jag den borsten. Men först skulle du bara ta på den här rosa. Nej! Just det. Först ska jag blanda ut. Okej, här. Jag kollar inte, men... Den där får du vara jätteförsiktig med. Okej, okay, var är ditt ansikte? Du får blunda. Det är mitt ansikte. Du gjorde så. Okej. Okay. Då skulle du göra precis som dig. Okej, okay, det här rosa ska man bara ta lite. Jag tar bara lite. Okej. Okay. Och sen... Ja. Ta mer. Mer. Sluta. Är det här andra? Ja. Det gjorde nästan i min mun. Okej. Okay. Nu kör vi ögonskugga. Ögonskugga. Okej, okay, jag ska bara ta fram den. Så du får stå still. Du får stå still. Du får öppna den. Oj, förlåt. Den. Okej. Okay. Jag känner att jag är väldigt... Jag vet inte. Du känner att din bäst färg var bästa vän färg. Okej. Okay. Nej, gjorde du fel? Det var faktiskt skönt. Oj. Nästa. Jag ska bara kolla. Så här. Oj. Här. Okej, nu ska vi köra mascara. Jag har mascara. Du kommer vara bäst på det. Vilken skulle jag ha? Den svarta skulle jag ha. Men det där är den rosa. Jaha. Kan vi ta den? Mm. Okej, det här kommer ju liksom gå bäst. Nej, det här kommer bli sen. Nej. Vänta, jag ska bara kolla mig. Vad är det andra Nej, sidan? Det gick ganska bra. Så jag bara... Ah! Sen får den. Okej, rakt i ögat. Och sen i håret. Okej, vi kör eyeliner. Men detta. Nej, jag bara eyeliner. Okej, okay. Det här kommer inte gå bra. Vänta, du får ställa den här. Snygga. Ställ den här. Okej, okay, vänta. Oh my God. Nu måste du vara koncentrerad. Eller jag måste. Nu håller du inte. Vad är den stippen där?
Okej, nästa. Doppa den, kan du göra det? Den blev ganska bra. Du kan inte säga! Ganska. Oj. Du vet fortfarande lite hur jag ser ut. Oh my god. Okej, nu är det läppig! Alltså, det kommer bli värst på mig. Nej, jag, det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Vänta, jag ser ingenting när jag pratar. Sådär. Okej, och hjälp. Så. Sätt på det. Okej. Nu får vi se. Let's open it. Vänta, får jag kolla. Läppstift var ju bra. Ja, men... allting annat. Shit, vilken färg tog jag på ögonskugga? Rör. Vänta. Ja, rör. Okej, det här var våra... Kolla. Kolla, Emilia. Ja. Kolla i spegeln och ser mycket bättre. Okej, nu här var hon. Hejsan. Hejsan. Det här var vår video. Hejdå. Det här var tortyr. Hejdå.